Nu filmar jag. Okej, nu har jag filmat. Nu har jag börjat filma. Hej. Okej. Då ska vi se. Just det, kommer vi prata om det. Det är jag och Rasmus. Här är skriven bok. Det här är första avsnittet. Och det här är första dagen som serveren finns. Jag tror att det kommer ändå rätt mycket saker. Ja, med servern, att det kommer byggas mycket och sånt där. Och PP och sånt. Ja. Jag tänkte bygga lite. Såhär en väg. Och här är det. Staden skulle väl heta Nyrettia. Det är väldigt populärt. Förut sa vi att det skulle heta Nyrettia. Närke. Heter en närke, så här ser jag det som landskapet. Och så har servern som heter Cortex. Va? Servern heter Cortex. Codex? Cortex. Skriv på en skylt. Du kan visa dem att Herobrine är inne också. Jag vet inte vad Herobrine är, men jag ska kolla om det kanske är här någonstans. Nej, inte Herobrine. Herobrine är i alla fall inne. Jag tar upp name och saker. Ska vi göra en tunnel här? Okej, den första som kommenterar om att du vill komma in ska få komma in. Jag tänker bygga mitt hus. Jag är så dålig. Där borta är för dig. Okej. Rasmus bygger sitt hus som ett hus. Som kommer att bli vid stationen, tror jag. För det ser ut som att man har gjort det. Det är en lycklig dag för att ta den idag. Han har blivit admin på min server. Lycklig dag. Jag hade admin på grodernas server. Ja. Jag var inte admin, men jag var däremot moderator. Och du var medlem plus, så du kunde flyga.
över till en industri, ett industriområde. För att om vi sätter en kofarm här. Ja, industriområde. Då kommer det bli lagga. Vi körde nyss PvP ett tag sedan med Jakob. Ni som kollar på den här videon undrar. Det första som byggdes, vänta, vad var det första som byggdes? Det var väl det här spån. Fast då såg det bara lite annorlunda ut. Då var det så här lite hål i taket till höger. Och så fanns det inte tre kistor utan bara en stor kista. Och det laggar lite grann. Alltså för mig. Okej, den kommer snart. Va? Oj då, jag har fått en kista. Då får jag helt enkelt fixa det. Då gör jag så här. Nej, det laggar så mycket. Och resten behåller jag. Rasmus är AFK. Men säger jag. Ja, nu ska jag göra. Vad säger jag? Ja, men då, jag gillar mina videos. Men nu då? Okej, nu kommer jag att prenumerera. Så, ja, det kommer finnas fler videos snart, så att, ja, håll koll. Det är min natt. Alltså det är inte riktigt tänkt att det skulle se ut så här. Jag tänkte bygga en tågstation, men det gör inget. Vi fixar det sen. Hoppas det blir så snyggt som det bara går. Vänta. Kom ihåg att jag inte byggde så värst mycket. Jag gjorde en liten parodi av originalet som heter Korgrun. Och sen ja, det är lite. Den kom igår. Jag menar idag. Idag är den 2 februari och videoklippet kommer att laddas upp imorgon. Men då. Nu är det slut. Okej, jag har för lite material. Ja! Så vi kommer till det. Kol har jag gått om. Men nu är det på min kanal och kommer att ladda på mina videoklippet. Eller så kan det sluta som. Oh, jag råkar grejpa.
men... Om du inte hör mig så får ni skaffa en kraft. Ska vi få ta det? Ja, vi ska få det här på jag ska betala skatt. Jag har WinRAR på min dator. Va? Rasmus var för fan inne! Han är van att vara inne. Nu ska jag berätta hela historien. Tidigare så var jag, Jakob och Rasmus inne. Så här låg det till. Det enda som var... Det här var inte nytt. Inte vägen, men alltså lite gummingar som så här skulle förbereda sig. Ja, och inte det där kärhuset i övrigt. Det såg ungefär som det gör nu, var det inte glömt och några sådär galler. Men hur som helst. Rasmus lättade. Och... Sen så ska jag bygga lite. Vi kör en liten PP och Jakob hade jättemånga saker så att han vann till den här tiden. Spån fanns, det där spånhuset. Det var inte så värst mycket. Det var... Ja, det såg ut som det gör nu. Ja, det såg ungefär ut som det gör nu om man tar bort själva tunneln och... lite del av vägen. Men det var kul. Jag håller på att hända saker till stöden. Jag tänkte att jag förbereder mig lite för att bygga stationen ner. Den här låten. Jag ska se på den här. Ja, men det tiden jag håller på att bygga stationen och det går bra. Nu förstår jag. Och det ska vara 6 stycken stationer. 6 eller 7. Okej, jag tar alla stationer i ordning från söder ut till norr. Okej, Nirettia. Cortex, som är den här stationen. Nathanaels by, eller något sånt liknande. Och här markerar jag vad alla rulltrappor ska vara. Och sen kommer, efter Nathanaels by, så kommer Upplands Väsby. Sen Knivs... Nej! Så efter Upplands Väsby kommer Arlanda. Sen Knivsta, och till sist Uppsala. Det var väl sådär. Sju stationer. Att totalens bystationen kanske kommer byggas. Vi vet inte, vi får se. Okej. Nu ska vi visa upp. Den här låten gör mig yr. Koll! Stilla en koll! Ja, det är den som gör mig jätteyr. Det känns liksom som en halvdröm när man sitter i ögonen. Det är K.O. Tames och jag som inte kom som de som sjunger i låten. Det var K.O. som sjöng Grilla en korv. Sen var det någon som sjöng något jättekort och det var lilla Tames. Eller det var Tames. Som är en kille med orange hår och orange skägg som också. Sen var jag som tog det Emil Ber. Att efternamnet är Ber. Det är lite